Välkomna. Noaks Ark har arbetat i över 3 decennier med HIV. Vi har hela tiden arbetat tillsammans med de som lever med HIV och deras närstående. I huvudsak har vi arbetat inom 2 områden. Det ena är kunskap, det andra är stöd. Starkt integrerade med varandra. Kunskap för att genom information och utbildning se att färre blir HIV-smittade. Kunskap och stöd för att människor som lever med HIV ska kunna leva ett fullgott liv. Noaks Ark består idag av ett riksförbund och 7 lokalföreningar. På flera av de här lokalföreningarna kan man ta ett HIV-test och få svar inom 15 minuter. Du som lyssnar på det här eller tittar på det här och själv är orolig för HIV, vare sig du arbetar med HIV och har frågor eller lever med någon som har HIV eller har det själv, så är du alltid välkommen att vända dig till oss med dina frågor. I de här 3 korta filmerna så kommer vi att sätta fokus på barn och familjer. Vi kommer att möta 3 föreläsare. Den ena är Lena Rolfhamre från mödravårdsenheten i Stockholms läns landsting. Den andra är Margarita Lopez från Noaks Ark Syd och Erika Kanon från Noaks Ark Stockholm. Varmt välkomna.